Kristina Wahlström. Hallå. Hej Kristina. Vem är det? Hallå. Ja, vem är det? Hallå, ja. Hallå. Är det Kristina? Ja, hallå. Till. Ja, vem är det jag pratar med? Du talar med Johan Högberg. Hallå, hej. Hej, så. Du vet vem det är. Mm. Jag vet vem det är. Ja, vad bra. Ja. Mm. Är du på kontoret? Nej, hur fan? Det prasslade så mycket så det är som att du talar från en mobil och var ute någonstans möjligen. Mm. Stämmer det? Det stämmer. Det stämmer. Du kanske inte jobbar idag? Vad är det du vill? Jag betalar med dig självfallet, det är därför jag ringer. Då brukar man veta att de har ingen låga. Ja, jag är lite stressad så därför tänkte jag att vi kanske kunde... Ja, du lär dig stressad så därför tänkte jag kanske bättre att vi talas vid ett annat tillfälle som har lite mer stabilt omkring det kanske va? Ja, men det kan... Vad är det du önskar prata om? Ja, det tar jag gärna lugn och ro med dig. Det är ingen mm, tal om du inte är talbar, så säga. Ja, men säg vad du vill på om vi kan lösa problemet om det är problem. Jag föredrar hellre att dels att din attityd förändrar till det bättre och att du kanske har en tid, va? Annars är det ingen idé. Men de frågor jag tänkte ta upp. Ja, men ta upp frågorna. Nej, det har jag ju sagt. Utan jag ser hellre att vi talar vid det lugn och ro. Jag uppfattar som att du var på språng. Ja, jag är på språng. Men... Precis. Då är det bättre att vi tar det i annat tillfälle. Mm, då gör vi det. Däremot så skulle jag vilja att du skickade över ansökan om avvisning för mig. Den har jag, den går från Kronofogden. De har inte fått någon, alltså. Jo, den gick in, den, jag fick uppdraget i förrgår och gjorde den igår. Och den inskickades till dem. Ja, då är det sannolikt framför lite att man inte vill registrera. Kanske. Precis, mm. Ja. Har du möjlighet att skicka över den som pdf med? Vad har du gjort för mejl och det tycker du att jag kan göra? Jon Hogberg. Ett ord, eller? Med gemene och ett ord, då, utan punkt emellan. Och absolut inga prickar över O. Nej. Hogeberg alltså. Hogeberg.mail.com. Ja. För att det är en oseriösa klient har själv i posten, va? För jag får inte del av posten kommer i postfacken kanske. Liksom. Men alltså det är en hel som har inte hunnit komma till dig ännu. För det har ju kommit fram till Kronofogden idag. Men jag så ska det registreras och ska det skickas ut. Jag är ändå nyfiken på att se hur det formulerar. Om inte annat har vinnat tid. Jag är inte heller... Okay. Jag är också bortrest. Jag är på semester. Mm. Men då så, då är det också större risk att försvinna i postfacken. Mm, okej. Okay. Jag ska se vad jag kan göra. Ja, det var jättebra. Så när passar att jag ringer dig tillbaks? Alltså, jag har väldigt mycket att göra. Så att jag låter alltid likadant. Du kanske inte skulle ha tagit åtagliga uppdraget då? Du, vad vill du egentligen? Jag vill tala med det, har jag talat om. För. Ja, men nu gör du det. Så Jag måste sluta det här nu. Har man inte tid på ett uppdrag ska man inte ta det. Nu måste jag sluta. Passar det dig bättre att hoppas vid?